En tuff kamp hela vägen in i mål. Det visste vi att det skulle bli. Vi har inte spelat så jäkla mycket på slutet. Vi har legat på en match i veckan, så vi vet liksom inte riktigt var vi är någonstans. Tycker vi är med från start, vi får ledning. Tycker vi kampar bra, tycker vi jobbar och sliter i 60 minuter. Så det var otroligt skönt. Tittar man på matchen, just den här matchen då, så var det otroligt skönt att få 4-1 mål i powerplay för oss. För där kändes det som att det kanske dog ut lite grann då. Men Linköping, man blir liksom inte, man får verkligen slita, man blir liksom inte av med dem. Det var egentligen inte lugn, tyckte jag, förrän slutsignalen gick. Kul att se också, jag vill bara nämna Joel Nyström, en back som knappt har tränat med oss, knappt har varit med i 20 inställd. Han har inte spelat på en månad. Slutom att han skulle egentligen varit sjunde back, han spelar på 6 och får spela 17 minuter. Fantastiskt kul att se. Ja, men jag tycker inte vi kampar i början på matchen. Vi har haft mer energi tidigare. Vi kommer från en match mot HV71 där vi kampar hela vägen. Jag trodde att vi skulle starta liksom på samma sätt. Vi gör inte det, och jag tycker vi ger Färjestad alldeles för mycket utrymme, alldeles för mycket tid med pucken. Skickliga spelare som på ganska få målchanser är duktiga på att stänka in den. Nej, man får väl ge dem cred för det, att de utnyttjar de lägena som de får, speciellt i slutet på matchen där vi ändå hittar dit där vi vill vara. Spelar pucken snabbt och hårt till varandra, åker hårt, vinner kamper och tar pucken till mål. Så att ge Färjestad en 3-0-ledning igen, det är inte optimalt. Dålig start från våran sida, och det sätter sig i ett riset läge som gör att vi förlorar matchen i slutet.